stort grattis Kim till segern. Tack så mycket. Den här hästen kom till dig i, ja, när kom han egentligen till att börja med? Han kom till mig här i januari tror jag det var, och ja, vi har ju bara jobbat på rätt och slett, så det har ju bara gått sin gång kan man säga. Men vad var det du såg i hästen när du var i USA? Det är ju klart att han var rätt så högt, har ju gått 10,5 som 2-åring och hade några ägare som han lust att offra lite, och var ju mycket pengar att köra om i Sverige, så vi valde att köpa hästen, och det har ju heldigvis gått fort kan man säga. Jag menar, sen han kom till Sverige, eller till som du håller till i Norge, vad har du arbetat med gällande hästen? Vi har inte gjort så mycket. Han har fått lite tid till att falla på plats, och ellers så har vi bara kört bakketräning vår i sanden där, och det har han svarat fint på, och en fin häst syns vi själv i varje. Hur stor är en E3-seger för dig och ditt stall? Nej, det är ju kämpe. Jag har varit tränare i 3 år och har 20 hästar på stallen, så det är ju klart att det är väldigt stort må jag säga. Men hur är hästen i det vardagliga livet? Hur är han att hålla på med? Ja, han är en glad dräng som leker med det mesta han kan finna på, och en glad gutt i det hela tatt. Men vad ser du för utveckling i han framöver? Det är ju klart som du ser, så där sko på alla 4 ben, och det var första gång han gick i biken i dag efter USA, så jag føler vi har mer at gå på end der. Jeg mener, hvad venter hernæst for hesten? Ja, nu skal vi hjem og kolde ham op på mandag og se hvordan helsen ser ud, og sådan, så får jeg prate lidt med ægerne med hvad vi skal gøre næst. British Crown et alternativ eksempelvis? Det er jo klart, han har jo British Crown, og han har jo kriterier også, som kommer, så det er vel de 2 ting, som vi satser mod. Stort gratis, Kim. Tak for det.